Tjo! Tjena, tjena. Jag gjorde det här lite snyggare också istället för dirt. Ja, nu då. Jag att det är bättre. Okej, men sök på Harvester. Eller Harvest, räcker bra. Harvest. Mechanical Harvest. Exakt. Och så W. W. Så ser man ju här på, om man kollar lite, att den snurrar runt och liksom harvestar allt skit. Ja, ah, just det. Den här har jag nog sett på så, video. Ja, ah, okej. Okay. Mm. I alla fall, den ska, och så ska man lägga typ en kista, ja, typ på den här skiten, så ska den samla till en åt den. Okej. Okay. Själva harvesten ser inte jättesvårt att göra. Nej, precis. Jag gjorde en lista på allt vi behöver. Mm. Du, först behöver vi en mechanical harvester. Som där bladesen, antar jag att det är. Ja, de bladen är väl harvesten själv, eller? Ja, exakt. Aj, ja. Så sån behöver vi. Jakob, vi sitter i Discord om du vill joina. Har han mutat? Ja, han har mutat. Okej. Okay. Jag försöker peka mot hans ikon på namnet där. Jaha. Men... han fattar inte. Han tittar upp. När han hälsar, han kanske tror att jag hälsar på honom. With a mixer and basin, some crafting recipes can be automated. Men är det först att vi måste få den här tänd? Alltså, man söker på mechanical mixer. Mm. Så har ju de en sån här under istället. Ja, jag tänker på om du söker på brass ingot och sen kollar recipes för brass ingot och sen går över till mixing. Så står det heater där. Ja, okej. Okay. Då måste vi... ja, vet du vad Jakob sa till mig? Mm. Han läste på Discorden och för att få eld på den här så behöver man fånga en blaze. I alla fall ska vi göra det. Ja, du. Vi behöver få Jakob. Okej, okay, jag taggar honom på Discord. Yeah. Men så fånga in den som är att ta med den hela vägen till portalen och sen ända hela vägen hit. Det vet jag fan inte alltså. Det låter ju väldigt... Kanske det finns någon bur eller något. Ja, och det är inte någonting med att vi kan typ ta med den här och typ få den att tända igång där och sen kan man plocka upp den igen fast den är tänd då. Ja, du. Vad är det här? Åh, han är ju här! Ja, vem är det? Ja, det är Ville Olof. Åh, han byggt för roligt. Ja. Ja, han har ju en sån här. What the fuck? Mine! Tjena. Han snodde något, Jocke! Va? Döda han! Jag har inte hört någon i modpacket. Jag hör inte er och inte hört andra. Jag ska testa det i loggen. Okay. En fråga. Den här saken här. Hur är man fånga blazen i den grejen? Ja. Nu hör jag honom. Om du har en empty blaze burn och högerklickar på en blaze med den. Okej, okay, så man tar med den då till nether typ? Ja, exakt. Okej. Okay. Jag har också skrivit i, vet du det, handslagstavlan, Discord, så jag har skrivit koordinater till... Jag har redan gjort en rak väg till en spade. Ja, oh, det är han som har gjort den. Mm. Okej. Okay. Så att, ja. Okej, okay. Ja, tack så mycket för hjälpen. Mm. Ja, lycka till. Ja, tack. Lycka till själv. Känner igen hans röst alltså. Då drar vi då. Ja. Vart har vi nederportal? Det fanns den här speedrun-portalen. Ja, just det. Tog du med dig den där? Nej, jag tror du tog med den. Fattade vi hade gått dit där va. Ja, ta det där och kissa på vi båda alltså idioter. Okej, nu går vi hämta en blöjs. Och du tar med den nu va? Ja, okay. Bra att du tog med den. Nej, du tar med den va? Nej, det var ju du. Du tog ju upp den. Nej, jag tog inte upp den. Jag tänkte den. Minus 32. Det är en ghast på sig redan. Nice. Vad är det här för något? Nej, jag slår inte dem.
What the fuck, jag var så nära på att trycka. De sprängs. Jag bara, vad fan är det för kolväxt att ta med nu? I Nether så finns det en rak väg till ett Nether mineshaft. Är det här, här nu? Ja. Så finns det en rak till mineshaft. Följ den, följ där, följ vägen där inne rakt till en blaze spawner. Okej. Okay. Nej, där är vägen. Aha, där. Oh shit. Nej, de dödade mig. Oh, jävlar, den är ju vaktad av 5 miljoner monster. Vänta, jag måste springa. Okej. Okay. Inga problem, jag räddar dig, Jocke. Tack. Hur mycket matar du? 7 bears. 17, okej, okay, då är du ännu sämre än mig. Yeah. Och hjälp, varför gick jag snett? Va? Nu är jag helt slut på mat. Eller jag har 3 råa potatisar på mig. Jag har rotten flesh. Vänta, jag har vete så jag kan göra lite bröd. Eller det är inte jättemycket. Ja! Det är inte jättemycket, det är bara 3 bröd. Men... yes! Nu kör vi, Jocke. Let's go. Brinna här. Varför mina items bara försvinner från min inventory ibland? Jag har en, Jocke, spräng! Spräng! Okej, okay, tillbaka. Eller vi kanske ska ha någon blaze-grej. Du får nog göra det som att du har skölden. Laggar så jävla mycket. Oj, han tog sönder alla. Han tog hela kistan. What? Ah. Nu springer vi. Okej, okay, här. Okej. Okay. Jag vet inte om du... har någon sån här content, så du får göra allt ändå. Vänta, jag måste bara tömma lite saker i min grej. Så jag antar att det är bara typ göra en cirkel av veteplantor och sen har man den saken i mitten som snurrar runt. Ja, exakt. Precis, ja. Det är så jag fattar också. Vi måste ju bygga den nära den här då. Ja. Vi kanske bara får bygga den på andra sidan då. Ja, här. Plana ut lite med dirt. Ska vi typ, kan vi göra den typ att vi kanske skulle vara i mitten igen. Det var den här. Typ här. Eller? Alltså jag har ingen aning nu. Vi får ju testa oss fram. Det, vi kan inte börja testa här. Ja. Sen ska det ligga ett sån här linear chassi på. Okej. Okay. Oj. Ja, inte så där precis. Exakt. Så, sen var det... de är bara kopplade. Och det är inte någonting typ att vi måste typ limma ihop de här också? Så de hänger... men, så de verkligen hänger med varandra. Och ännu plockar du upp dem. Eller de kanske sitter ihop bara nu så. Ser ut som det. Jag har någon sån här grej som du snackar om lim, tror jag. Eller just det, du har ju allt. Så jag tror de ska gå och sova. Jag tror den där contraption-grejen är någonting med att de ska limma. Ja. Tror vi behöver fler sådana här block, va? Alltså, ja. Man måste väl inte göra exakt som de säger? Ingen aning. Så, ja. Och så, eller, faktiskt, du kan så, ta 3. Och så lägger man alla de där 3 där, eller? Men så, va? Mm. Jag får byta ut det här till dirt också. Lägg den här grejen, contraption-grejen här. Så. Vad fan är det där? Det kanske bara gör, det kanske bara blir grön automatiskt här. Vi testar att göra en kista så får vi se. Och det är ingenting sånt där, typ högerklicka med slimeball eller något sånt där? Ja, så kan det vara. Vi kan testa först att lägga ut den här. Ja. Fuck, då kanske vi behöver slime som du säger. Yeah. För det ser ut som slime-grej. Ja, då måste hitta en... Men det är bara för att den ska automatiskt ska plocka upp. Vi kan ju göra så att den fungerar först. Liksom. Ja, precis. Jag undrar bara hur vi sen kommer få strömmen här. Utan att den stör själva armen. Utan att den stör armen? Ja, för armen kommer ju snöra runt i en cirkel så här. Ju. Mm, just det. Kommer inte liksom... om vi ska koppla in med detta på något sätt, kommer inte den krocka in på något sätt? Eller?
Jo, det är sant. Här visade han ju på något sätt något rullband under maskinen. Är det så den får ström då? Någonting genom under maskinen? Ja, du kollade kanske på bearingen. Ja. Bearing. Jag ser här är ju, om du kommer ner här. Här ser du att... Precis, bearingen. Så du måste ju connecta den underifrån då. Mm. Det här känns som att det kommer bli komplicerat. Det är så här man gör. Ja, vi får ju testa oss fram, vi har ingen aning. Nej. Men det kom, de kommer ju snurra i alla fall, det kommer de göra. Ja, det kommer de göra. Så, och sen så ska den... Connecta med... Ska vi se vilket håll det blir... Nej, så blir det inte. Får lägga den mot det här, va? Eller? Ja, kanske eller? Eller måste den vara mer... Så kanske den ska vara. Ja, exakt. Sen ska vi se om vi har en stor här då och sen så ett lit... Vänta. hur blir det? Ja, om vi kanske drar ner ett litet hjul här kanske. Och sen så stort där. What? Det där ser jätteskaft ut. De går in i varandra så mycket som de inte ens träffar. Om vi väntar läget här då. Nej, men va? Jag tvekar på att om jag får detta funkar. Så funkar det. Okej, de funkar. Den gnäller inte på för lite ström. Det gör de faktiskt inte. Tar man stryka de här? Jag vågar inte ens. Jag tror man tar stryk. Du kan gå på mycket av sakerna i detta. Nej, jag tar inte stryk. Wee! Alltså hur ska vi göra det här fint nu då? Ja, det är bra. Jakob måste tycka vad är det för skaft det vi har byggt. Nej, nice. Han är imponerad. Imponerad är inte jag. Inte jag heller. Det är så här, nu kommer jag kugga och sticker fram en... Nu ska vi bara försöka... Ha vatten under. Mm. Som inte tas under. Typ, vad har vi? Här kan vi ha typ vatten. Eller man kanske ska ha det på något sätt systematiskt. Ja, vänta, här kan vi nog ha vatten. Eller? Så. Typ. Ja, du vill ha det på land alltså. Okej, det kan vi ha. Ja, det skulle man kunna ha. Nu behöver vi bara slime. Ja, just det. Ja, det är väl förmodligen sådana här swamp biome som är väl enklast att hitta. Mm. Jag får hoppas att den replantar också själv. Åh, nej, Jocke. Det borde väl den göra. Nej, det tror jag inte. Varför skulle den göra det? Alltså, det ska finnas maskiner som replantar själv. Fy fan, vad dålig maskin vi har gjort. Hur ska den här replanta? Den har inga armar eller något. Ja, vi får se när... Vänta, vi har inte typ ben. Jo, då hade... Åh! Oh. Vänta, kolla här nu. Vänta, den har inte ens... Vi behöver till... Oh my god! Vi behöver en till... Då kanske jag skulle ha haft vattnet här inne istället. För att... det ser ut som att den... Vi kom... Eller det är i så fall om man sätter en till... Här inne också, kan jag... Har jag med? Ja, här. Plantar någon? Ja, den replantar. Hey! Nice, okej. Okay. Så vi behöver en till stationary contraption och sen två till harvester. Vad kul att stå på den här. Lätt road. Så lägger man in det. En hink, så får du deg. Jag och sen lägger du degen med lime. Och så mixar okay. Du dem. Ska vi testa nu och se om... Vänta, jag tror vi kommer säkert behöva stänga av maskinen. Den är fortfarande buggad för mig. Så, nu. Då har du en pickaxe som du kan... Ska bort den? Ja. Nu ska vi se då om det är så här eller inte. Ja! Och jag förlorade inte en slimebollen heller. Okej, hämta en kista.
Så, och sen sätter vi igång den igen. Får fixa till här också. Kommer inte ihåg vad vi hade här, men... Bara lägga lite skit. Jag kan inte ens öppna den. Måste man, fuck? Måste man stänga av maskinen varenda gång? Antar det. Detta måste ju vara bara en sån här nybörjargrej. Alltså det måste ju finnas bättre maskiner sen. Ja, det tror jag verkligen. Ja, det hamnar där. Ja, det funkar. Nice. Jag vet bara att man måste fixa så här varje gång. Ja. Ja. Blir det... Gå och kolla in någon annan och få inspiration där, eller? Just det, Crusher skulle vi be. Ja, just det. Fast vi vet inte vad du ska ha den till, men...